upp och välkommen till en ny video. I dagens video handlar allting om att förstöra så mycket som möjligt. Tänk så här, alla de gångerna ni har suttit och spelat Fortnite eller CSGO eller Warcraft eller vad som helst och ni dör och ni bara blir sura. Vi bara tar sönder datorn, musen, tangentbord, vad som helst. Idag handlar allting om att förstöra så mycket som möjligt. Och idag ska vi också göra det. Och som ni såg på thumbnailen, ja, vi ska slå sönder en TV. Det är inte clickbait. Vi ska slå sönder en TV. Så glöm inte bort att gilla klippet. Dela det här klippet till alla era vänner. Och får vi, vad ska vi säga? Vi säger 100 likes. Om vi får 100 likes så gör vi om den här videon med andra grejer helt enkelt. Och det är ju så här att det är ganska svårt att hitta grejer och slå sönder. Så om ni ger en like och visar att det här var ju skitkul att se, så gör vi om det helt enkelt. Så med det sagt, nu kör vi igång med den här videon. Första saken är den här fina gitarren. Känslan med att spela eller någonting. Det här var ju... Nej. Det hände ju ingenting. Det var en bra gitarr om jag får säga det själv. Men nu kör vi det andra då. Åh, hej då gitarr. Det var den gitarren det, ja. Nu går vi över till sak nummer två. Den här datorn har varit med skitlänge och den är världens sämsta dator. Alltså den är skitrent typ sagt. Den är sämre än en dator du kan köpa på myrorna och det gör mig så arg. Men ett slag räcker inte på den här datorn. Så vi kör en uppifrån, eller nerifrån heter det. Så är ni beredda, så är jag beredda. Nu kör vi. Glöm inte bort att gilla den här videon, det är ganska kul här. Det var grej nummer två. Okej, det här är min baslåda som jag har. Och den funkar inte. Men jag, alltså, det är så här, innan vi slår den här. Jag är inte ens säker på att det kommer gå. Plus att det låter. Plus att vi är på ett militärområde. Det vill säga att jag tror inte ens det här är okej att göra det här. Vi slår ett slag och så ser vi om det händer någonting. Händer ingenting så går vi över till den grejen som ni faktiskt har väntat på. Och det är ju TV:n. No further ado. Är ni redo? Jag är redo. Okej. Rakt på där. Så hoppas vi får det bästa. 3. 2, 1. Det gick ju i alla fall. Jaha. Ja, det var ju den. Okej, ett slag till. För er skull. Nej, jag tror att det är allting vi kan få ut idag. Nu är det dags för det ni har väntat på. 32 tums Philips TV ska få storstryk. Och ja, som ni har sett på alla andra så är det en GoPro med i bilden. Så ni kommer få se exakt hur det händer och vad som händer när man drar ett baseballträ rakt in i en TV. Så jag tycker vi bara kör. Och det här är den sista grejen vi har att slå sönder. Så glöm inte bort att gilla, dela, lämna en kommentar ifall ni vill se det här mer eller bara tyckte det var barnsligt. Men det är i alla fall hur kul som helst att slå sönder grejer. Det här är den vi ska slå sönder nu. Så med det sagt, jag tänker fokusera i mitten. Så är ni redo? Så är jag redo. Då kör vi om. 3, 2, 1, 0. Åh, den låter ju helt förstörd. Ska vi ta en gång till?
Åh herregud. Åh herregud. Jag missbedömde ju att det faktiskt var glas på den här tvn. Så nu har vi en del att plocka upp här. Som ni ser, här är glas, här är glas. Åh herregud. Men vi tar ett slag till. Bara för att, ska jag göra den här videon så ska jag göra den riktigt. Så vi kör ett sista slag och så säger vi hej då till tvn. Och med det sagt, glöm inte bort att gilla för 50 gången. Prenumerera om du är ny. Och som alltid, glöm inte bort att ha det bäst helt enkelt. Peace out! Can't keep me down, lost my thoughts, feel like I could drown. No, no, can't have it now, buried so deep, I'm below the ground.